Vad har ni här? Kan man möjligtvis köpa
på rumpan affär, vi på rumpan affär, vi på rumpan affär. Detta är lite vi på rumpan affär, vi på rumpan är igen när vi säljer här. Detta är lite vi på rumpan affär, vi på rumpan affär, vi på rumpan affär. Detta är lite vi på rumpan affär, vi på rumpan är igen när vi säljer här. Huvud, axlar, knä och tå, ögon, öron.